Ola. Mm. Vad gör du? Jag står här. Ja, det ser jag väl. Men vad gör du? Jag står här. Det är det jag gör. Du tänker väl också? Det är klart jag gör. Vad tänkte du på då? Ja, nu när du frågar så har jag glömt av vad det var. Tänkte du på mig någonting då? Nej, det kanske jag inte gjorde. Det gör du aldrig. Vad du överdriver. Ska du inte komma och lägga dig? Det är en dag imorgon också. Vad sa du? Ska du inte komma och lägga dig? Ja, jag får väl göra det. Det är en dag imorgon också. Vad sa du? Det är ju en dag imorgon också.